Boko. Vi har cirka 100 meter igen till start. Där gick starten. Vi är i gång med Vegårds och Grand Prix 2011. Nummer 1 blir nemen försöker bolla färgingen. Blir avflöjt av 2 Define the World. För det kommer 5 Ark Madness. Där är det 4 Torvald Palema. Försiktig inledning av att Rapil Bell backers till på den värsta svingen. I spåren av 7 Jaraboko. 5 Ark Madness trycker på 2 Define the World. 5 Ark Madness för att överta efter 300 meter av axel 2 Define the World. Därettersom tredje en Binemem, Sjöra Boko arbetar sig framåt som fjärde femtar inför Sveden Lik Läsik Grand Prix. Därette fire Torvald Palema. Och det är Rapid Lebel, Svevris Boinarna på väg fram. Därette tre Russell November, sex Liza America. De första fem går efter 0-9-4. Med 5 Ark Madness och Rapid Lebel på väg fram utanför Sjöra Boko. Tågna kommer, det handlar om 5 Ark Madness. Där framme Sjöra Boko på väg fram, och så till Rapid Lebel. Efter 800 meter så har vi föringen Norsk Sky Jaraboko och Rapid Lebel är utvändig bak till Sofie Mark Menes. Därefter nummer 2 Define the World, utvändig 4 Torvald Palema, 3 utvändiga 3 Russell November. Vårt norska hopp är i föringen 1200 framåt. Det handlar om Sky Jaraboko och Kai Johansson är ut för sig åt Rapid Lebel. Första 1000, de sättes till 10,4. Vi har runt en års VG Oslo Grand Prix 2011. De to store Sju Jaraboko og Rapid Lebel er først 5 Ark Madness faktisk, og deretter 2 Define the World utenfor den av 4 Torvald Palema. Tredje utvendig 3 Russell November. Deretter så har vi en Binemem som utenfor seg 6 Lice America, deretter 9 Classic Grand Prix. Trykk fra 8 Rapid Lebel til Sju Jaraboko ut mot den siste langsiden. 5 Ark Madness er åpning, deretter 2 Define the World, deretter 4 Torvald Palema som sliter. 3 Russell November er bak den, 6 Lice America bak den igjen. Fortsatt Sju Jaraboko som tar imot åt Rapid Lebel. Bak til så skikker 5 Ark Madness. Deretter 2 Define the World. På gang 3 Russell November. 7 Jaraboko åt Rapid Lebel. 5 Ark Madness. De tre første inn mot den siste svingen. De fem overtar åt Rapid Lebel. Åt Rapid Lebel. 7 Jaraboko. 5 Ark Madness. På gang 3 Russell November. Etter åpninger 2 Define the World. Deretter 6 Lice America. Gjennom den siste svingen åt Rapid Lebel er i føringen. Åt Rapid Lebel har lengt til 5 Ark Madness. Deretter 2 Define the World. Via Drøyspor kommer 6 Lice America. 4 års vinneren. Åt Rapid Lebel först ut i upplöpet. 5 Ark Madness utfordrar. 7 Jaraboko bak disse ut i banan. Kommer 6 Lice America. 2 Define the World långt ut. Ny Classic Grand Prix. 5 Ark Madness fortsatt där framme. Nummer 6 Lice America närmar sig. 5 Ark Madness. 6 Lice America. Björn Goop har kört ett kanonlöp inne med nummer 5 Ark Madness. Trons med Samer. Björn Goop Ark Madness föran nummer 6 Lice America. Ny Classic Grand Prix.